Och då har vi på tråden med oss på länk Nassim som har varit chef och överläkare på Södertälje. Det var så vi träffades första gången, du och jag, Nassim. Och sen så är du med också i Forums forskarnätverk. Du leder det jätteviktiga arbetet. Och till vardags är du på Kry. Och lite grann om det här med digitalisering och framtiden. Och hur ser digitaliseringen ut? Vad har vi på gång? Så att, superspännande. Varsågod, Nassim. Hej allihopa och stort tack för både en fantastisk förmiddag hittills och för att jag har förtroendet att få prata också. Just det, jag är verksamhetschefen som efter nästan 6 år på Sveriges största akutmottagning, Södersjukhuset, kom fram till att jag vill hitta de här moderna, nya verktygen, lösningarna för många av de utmaningar som vi hade då och som vi faktiskt fortfarande har. Därav att jag så småningom hamnade på Kry, alltså vårdappen Kry. När jag skulle rubriksätta det här föredraget så var det digitala vårdtjänster. Jag har satt vård inom parentes för att jag skulle förklara varför. Men jag vill också betona begreppet tjänster. För mig handlar det här om individer, om patienter som vi kallar dem när de kommer i möte med vården. Men också faktiskt det handlar om omsorgen. Och jag tycker att individerna, patienterna är i förarsätet i den transformation som just nu pågår. Och att det här är en kombination av revolution och evolution. Vi hoppar rakt in på siffror från Sveriges kommuner och regioner. Det här är alltså officiella data från SKR. Bara för att kort titta, vad är det som har hänt sedan 2016 när de här första digitala tjänsterna kom som ren revolution av de här apparna? Det är Kry, Min doktor, så småningom doktor.se och doktor24. Och då ser ni, det har ökat stadigt. Från 16 och det här datet till och med 2019. Och egentligen så handlar alltihopa om hälsa. Att faktiskt också ligga steget före. Jag gillar den här definitionen på e-hälsa som vilar på hälsa. Definitionen som kommer från WHO. Att hälsa är fysiskt, psykiskt och socialt välbefinnande. Alltså för mig blir det här en helhet. Och det är fantastiskt, för varje gång man lyssnar på någon patientföreträdare, oavsett om det är någon patientförening eller patienten man har framför sig i ett möte, jag är ju själv läkare, eller till exempel spetspatientrörelsen som Peter också har nämnt idag, då är det här som kommer fram, helheten. Och e-hälsa är i så fall att använda digitala verktyg och att utbyta information digitalt, det kan vara journalsystem till exempel, för att uppnå och bibehålla hälsa. Och jag tror det är det som är målet. Och för mig, apropå nära vård är där individen är. Som idag till exempel, min son, han har en svår allergisk astma och just idag är han hemma för att han dessutom har ont i halsen, så det är inte bara den här pollenallergin som vi vet han har. Och han har någon liten mojäng hemma. Det kommer från asthma tuner eller medituner. Det är en enklare lungfunktionsmätare som han blåser i och det här pratar med en app i hans telefon. Och både jag och hans pappa och läkare kan logga in i appen och titta på hans data samtidigt som han själv ser den här kurvan. Och på det sättet så kan han hantera sin astma där han är hemma och vi undviker att hamna på akuten. Och vi har också glesat ut de här så kallade fysiska besöken på vårdcentralen eller där hans astmaläkare är på Sachsska barnsjukhuset. Så det här handlar om hemdiagnostik, egenmonitorering som kommer att komma mer och mer. Bara i veckan läste vi om Capio, hur de i samarbete med, alltså nu pratar vi nära vård, primärvård, vårdcentraler, i samarbete med Telia rullat ut verktyg för egenmätningar, egenmonitorering. Och så kallat
Och förstås om precisionsmedicin, eftersom då kan man verkligen individanpassa olika lösningar. Det kan vara både diagnostiska, förebyggande, men också behandlingar för en unik individ. Så då kan vi här vara mer förebyggande och även, precis som jag har hört Peter var inne på det under dagen, men också Anne, det här att samskapa, att på riktigt jobba tillsammans med våra patienter oavsett profession. Det kan vara en fysioterapeut, dietist, läkare eller sjuksköterska, och samskapa vården. Det görs en hel del forskning, även om det här fältet är akademiskt ungt, får vi lov att säga. Det kom en rapport hösten förra året på uppdrag av SKR, och det gjordes av Jönköping Academy. Och den forskaren som är första namn på det här arbetet, som är inskickat och kommer att publiceras även på engelska. Den här rapporten finns på SKRs hemsida på svenska att ladda ner om ni inte redan har gjort det. Hon heter Felicia Gabrielsson Järhult. Och det här är alltså data från 2016, 17, 18 och någon månad på 2019, för att sen var hennes analysarbete innan rapporten publicerades. Och som ni ser, från början har det varit väldigt mycket yngre användare, mycket barnfamiljer. Det är en övervikt för kvinnor, vilket vi ser även i vanliga akutvården faktiskt. Och tittar ni på den här övre till höger, den rutan, själva vårdmönstret. Här var det fokus på digitala vårdmöten med läkare, drygt 10 000 som gjordes av Jönköpingborna, hela länet under den tidsperioden. Så ser vi att det var ytterst få som faktiskt en vecka senare hamnade inom primärvården. Alternativt att de något dygn senare hamnade inom akutvården. Det betyder att de på något sätt hamnade på rätt vårdnivå och kunde bli hjälpta av det digitala vårdmötet. Och Felicia gjorde också intervjuer med 30-tal patienter, och de saker som har kommit fram efter den analysen, det var att individerna som använder de här tjänsterna, de tycker att det här blir mer hållbart och att hushålla med mina och vårdens resurser för att inte hamna på en för hög vårdnivå till exempel. Och att det här var uppskattat för att det är en snabb och effektiv tillgång, att det tar tillvara mina egna resurser. Och att bemötandet är professionellt. Så i den kontexten finns den här vårdappen Kry, där jag jobbar som forskningschef och chefsläkare. Och Kry, som sagt, har funnits sedan 2016 och hittills hunnit med 1,5 miljoner digitala vårdmöten bara i Sverige. Men finns också i Norge, England, Frankrike och Tyskland. Och här hemma i Sverige är vi 800 läkare, sjuksköterskor, psykologer, och alla jobbar hemifrån såklart. Och genomsnittliga patientbetyget är 4,8. Och varför jag tar upp det här, det är mest för att peka på den flexibilitet som kan vara för vårdperson och att faktiskt möjlighet till att skapa team runt patienten. Och det faktum att använda all data. De här 1,5 miljoner vårdmöte betyder lärande. Det här kan man använda vidare och vässa tjänsterna. Och den här bilden, alltså hur man kan bygga digitala flöden, för det här är inget unikt för Kry. Plattform 24, Doktor 24 gör det, Doktor.se gör det och så vidare. Och varför jag nämnde de privata först, det är att det är de som har börjat och det är mycket större andel av alla de digitala vårdtjänster som produceras varje dygn i Sverige. De offentliga, de har också speedat upp ordentligt och finns i stort sett över hela Sverige, men de har inte riktigt kommit upp i samma volymer. Och det här handlar om att genom de här digitala verktygen kunna koppla i stort sett en kliniker, som kan vara vilken profession som helst, med en patient oavsett geografiska gränser. Och att det går att rikta in tjänster på olika språk. Just på Kry finns det läkare och sjuksköterskor som tillsammans pratar 27 olika språk, till exempel. Och det går att fixa men hemleverans, som ni vet. Det finns också hos flera olika aktörer. Det byggs ju. Och inte minst i dessa coronatider, för jag ville från den bilden gå till knyta an till vad som har hänt idag.
som flera av dagens talare varit inne på, så har vi de här utmaningarna med att tillgången är ojämlik till vården. Vi har utmaning med demografi och geografi. Vi har ineffektivitetsutmaning. Samtidigt som jag som påminner er om individens kraft. Det finns ett enormt förändringstryck som kommer med globaliseringen, urbaniseringen och förstås digitaliseringen i andra sektorer. Där vi faktiskt blir vana vid att kunna ställa krav på de tjänster vi köper oavsett sektor. Då blir ju hälsa än viktigare. Och i detta så har vi en, jag skrev med röda bokstäver, pandemikris. Det är liksom två väldigt kraftfulla begrepp, både pandemin i sig och krisen, som verkligen drar till sin spets hur vi jobbar med olika prioriteringar och med den vårdskuld som nu byggs på. Eftersom vi fokuserar på att ta hand om de här svårast sjuka. Bara för att exemplifiera, här i Region Stockholm där jag bor och är verksam. Från ett 70-tal intensivvårdsplatser gå upp till 230-240. Det är en enorm kapacitetsändring. Vilket innebär att några andra åkommor, tillstånd, köer behöver vänta. Och parallellt med det, med lockdown och andra typer av begränsningar i vår vardag, med all rätt, så blir det en enorm recession. Och i bägge de här delarna finns det psykisk ohälsa såklart. Här är data från Kry som kan vara intressant bara. Vad hände under mars månad? Ni vet, första veckan, det var i veckan efter sportlovet när vi började som vakna till eller på något sätt kanske fejsade den här chocken från de här skidresenärerna från Alperna jämfört med sista veckan. Bara ni tittar där, det datat, alltså det blev en 60% i ökning av möten under den månaden. Men det som var roligt, jag vill gärna säga roligt, det är att, kommer ni ihåg bilderna från Felicias vetenskapliga rapport? Där var det mer yngre och mer barnfamiljer. Här ser vi att i åldersgruppen 40-49 så ökar andel nyanvändare 89%. Och tittar vi på gruppen 50 plus så är det 117%. Och så kan ni se på vad det är människor söker vård för. Jo, det är covid-relaterade symptom som har varit förstås nya. Men titta, övriga symptom, det är basen. Det är alltså en bassjukvården. För parallellt med att covid kom så blev det också försiktighet. Både från vården att inte ta emot någon som var snuvig av rädsla för att bli smittad. Men också från patienterna, individerna, i synnerhet de här riskgrupperna som var äldre. Det är de vi ser här. De ville ju undvika att gå till fysiska mottagningar och därför så kom de till det digitala rummet. Och parallellt med det så byggde Kry symptomkollen. Och varför det? Ni kan ju titta, det här är alltså att ta fram en särskild, för tekniken finns ju. Den här typen av algoritmer för så kallat triage eller guida till ett vårdnivå finns i de här apparna. Då med den beredskapen så går det att bygga vidare och skapa utifrån det datat som finns om den här nya viruset, den här nya sjukdomen, så går det att bygga en särskild flöde för att hjälpa människorna som har de frågorna, de tankarna kostnadsfritt. Det blir som ett stöd i egenvård. Och där är siffrorna. Att kunna gå in i appen, få frågor och svar, få egenvård utan att det här behöver kosta någonting. Och för att också faktiskt slippa ringa 1177 belasta. Och som ni vet från början och även nu, 1177 har ju också haft en väldigt viktig roll i att lotsa de svårast sjuka till provtagningsställena. Och nästa steg, att det går förstås att bygga hemtestflöde. Steg ett, gå in i appen. Steg två, du kan få en hemleverans av kit. Och här är det så här att Folkhälsomyndigheten, det här är publicerat på hemsidan, har validerat ett särskilt provtagningskit för hemtest. Och sen att få svaret i sin app. Ganska enkelt kan vi tycka. Men som sagt, det krävs någon form av beredskap och arbete åren innan och har lärt sig för att kunna snabbt lägga till en ny produkt i sin portfölj. Eller ett nytt spår för att hjälpa människor. För mig är det som är det viktiga. Så här ser det ut. Ett sånt där kit. Det är så här, tre stycken pinnar
Och så är det ett rör där som ni ser i mitten. Jag vände på det eftersom det här var mitt personnummer som jag inte ville visa. Men den är kodad för att det är det röret man skickar till labbet. Och så lite koksalt och så en liten blå kopp för salivet. För Folkan vill att man ska peta sig i näsan, i halsen och i salivet. Och stoppa alltihopa i samma rör och skicka in för att ha bästa möjliga sensitivitet. För att faktiskt kunna hitta det här virus-RNA. Och då för att runda av alltihopa, vad finns det för framgångsfaktorer? Och jag vill gärna prata både hållbarhet och snabbhet. Varför snabbhet? Jo, när kriser kommer. Men hållbarhet, det är för att på något sätt så måste vi använda våra resurser mycket smartare. Och här finns tekniken till vår hjälp. Och då kommer jag ihåg att punkt 1 och 2, de hänger ihop. Det här att medicin och teknik, de samverkar. Vi itererar, mät, tweaka. Och att kunna skapa en agilitet. Alltså en datadriven produkt- och verksamhetsutveckling. Och att också använda det här datat för smartare resursplanering och schemaläggning. Kunna prognostisera sökmönster och så vidare. Och att poola resurser. Och att kunna använda de här digitala processerna och automatiska funktionerna för utbildning, fortbildning, handledning men också realtidsuppföljning och stöd till att korrigera, göra rätt. Nassim, det här är fantastiskt intressant. Tack så mycket. Och någonting som är viktigt också att poängtera, utveckling har varit enorm ju och det fortsätter enormt. Och till exempel så handlar det också väldigt mycket om att ha det här digifysisk vård. Alltså integrera den digitala med den fysiska vården. Och där har vi ju många som jobbar och jag vet ju att även Kry nu ska gå in i vårdcentraler fysiskt. Alltså jag tror att vi, många av oss brinner också för att integrera. Det är en naturlig del av den vård vi har, det digitala. Så det kommer mer och mer. Men hur ser det ut tror du? Var är vi om 10 år? Vad ser du, om man tittar långt fram i kristallkronan, det går ju rasande fort, vart är vi på väg? Nej, men absolut, för mig är det en självklarhet, den integrationen. Kry har ju vårdcentraler både i Sörmland och i Skåne och det är kommunicerat i Stockholm och det kommer bli flera. För mig, det som går att göra digitalt kommer att skötas digitalt. Ja. Och det människor kan göra i hemmen, det är därför jag poängterade nära vårdbilden. Det kommer att ske så. Så jag ser mera av det som är fysiskt, det är mer avancerat. Ja. Och det är samma sak, det kan ju vara att lyssna på hjärta och lungor som vi idag inte kan göra på distans. Men det kommer att komma inom kort, för det finns mojänger för det. Digitala mojänger. Så det kommer att vara, och naturligtvis så, det här passar inte alla. Det finns ju de med kanske psykisk ohälsa, vissa diagnoser, kategorier och även äldre, sköra. De ska inte vi lägga saker att göra själva på. Då kanske vi kan använda både mobila team och som sagt olika typer av fysiska lösningar. Men det där jag menar att verktygen kan hjälpa oss prioritera rätt. Men hela tiden förstärka den resurs som finns i varje individ och att kunna verkligen anpassa. Det går att skräddarsy. Ja. Vad säger publiken? Publiken säger väldigt mycket. Jättemycket. Ja, det är helt underbart. Så jag slår ihop 2 frågor till en. Den ena är hur ser socioekonomiskt svaga... Når man ut till de socioekonomiskt svaga grupperna med de digitala tjänsterna? Och följdfrågan är, eftersom man inte gör det, hur ska man göra för att nå ut till dem? Alltså jag kan säga, underskatta inte vilka som har smartphones idag. I år blir det tyvärr inte någon järva vecka, men förra året var jag där. Och varenda unge som kom till tältet och ville prata och ställde smarta frågor, de hade en smartphone. Och man kan också komma ut i världen och se att det finns smartphones. Och på många ställen, ni vet faktiskt så kallade rural areas, det är enda chansen att komma i kontakt med vården på digitala sätt. Och där finns solceller och ladda batterier, så det har de också löst med energifrågan. Snacka om nära vård. Närmare än så här kan man inte komma, eller hur? Så är det. Tusen tack Nassim. Jättetack. Väldigt, väldigt spännande. Vi fortsätter. Tiden rusar iväg. Tack så mycket.